Ja, det där är material för er i studion att jobba med när den här matchen är slut. För det här är det sista som händer. Det är Amadou Jabo som ska lägga en straff. Och kanske spelas IFK Göteborg bort från guldstriden här nu om Djurgården gör mål. Amadou Jabo. Och så Djurgården vinner med 2-1. Matchens sista spark. Förmodligen. Och Djurgården 2-1 efter en tveksamt dömd straff. Och nu är det jobbigt, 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 jobbigt för alla IFK Göteborgs vänner. Ja, så är det naturligtvis. Ett Göteborg som flyttar fram folk för att åstadkomma en forcering. Det ska man göra. Få straffen i fel ämne så att säga. Och en tillräckligt bra slagen straff av Jabo som Alvbåge går rätt och är så nära där och tar den där. Men lite symptomatiskt för dagens händelser i Stares IFK Göteborg. Inte riktigt gått deras väg. Nej, det kan man lugnt säga. Snacka om jobbigt för IFK Göteborg och få det där. Och Djurgården fortsätter att välta topplagen. Sjunde matchen i rad där Djurgården inte förlorar mot ett topplag. Och det är Amadou Jabo som gör sitt 11:e mål för säsongen. 11:e målet alltså, nu uppe i absoluta toppen. Ja, vad säger du? Ja, jag säger att vi hade höga förväntningar på matchen och ett Djurgården som vi visste var i väldigt bra form. Jag kan tycka att det som skiljer lagen är att Göteborg inte riktigt hittar det där flytet som man är vana att se dem ha i spelet. Man kombinerar, tar sig fram.